Invid Kuröds industriområde ligger det snäckskal i stora högar på land. Visst är det märkligt. Kan dessa komma från syndafloden? Det trodde nog många en gång i tiden. Kanske även Carl von Linné när han besökte Uddevalla 1746. Carl von Linné var här några dagar och han kom att kalla staden Uddevalla för Nordens Venedig. Och Bäveån med sina broar ger kanske intryck av Venedig. Även om inga av broarna eller husen, ja inte ens kyrktornet, såg ut som det gör idag på Linnés tid när han kom inresande i staden från havet här. Det är klart, det sker översvämningar i Venedig idag, liksom Uddevalla förstås. Under 1700-talets upplysning rådde nyttighetsstyrka och då skulle alla naturresurser utnyttjas. Samtidigt som säkert Linné som vetenskapsman ville spara snäckskalsbankarna. Det skulle dock dröja ungefär 100 år innan sällskapet X försökte skydda bankarna. Men det tog 100 år till innan området kunde skyddas som naturreservat. Skalbankarna skapades då Bäveån inte bara var en liten å utan ett väldigt Uddevallasund som gick ihop med Vänern och förde ut smältvatten från isen till kusten och skapade skalbankar på någon miljon kubikmeter skal. Det fanns då bankar bland annat i Kappele, Tureborg, Esperöd, Bräcke och Kuröd. Det mesta av dessa banker är dock borta idag, även om dessa banker här som är kvar tillsammans bildar en av världens största skalbankar. Dessa snäckskalsbankar bildades alltså när inlandsisen smälte för ungefär 10-12 tusen år sedan. Då bildades även jättegrytorna här genom att smältvatten satte en sten i rörelse som sedan grävde ut grytan ur berget. Enligt folktron så var det dock jättar som skulle ha lagat sin mat i dessa grytor. Det vore kanske något att i dessa trakter laga till skaldjur i dessa jättegrytor. En gastronomisk upplevelse skulle det troligen bli. Eller kanske skulle skaldjurssoppan få magiska krafter. Det sades jättegrytorna nämligen ha. Magiska krafter. Vem vet? Bland snäckskalen har fynd gjorts av en mängd ryggradslösa djur. Men även av fisk, säl och val. Havsnivån då låg betydligt högre än vad den gör idag. Och idag finns det en mängd växtarter och insektsarter här. Särskilt fjärilar. Men även kräldjur som vattensalamander och hasselsnok finns här. Liksom fåglar som hackspett och törnskata. Här vid Bräcke var det på 1920-talet en skaltäkt. Det var då skalbankarna ännu utnyttjades och exploaterades. Och idag finns det en damm med implanterad fisk här. Bräckedammen. Har du tur kanske du kan få se en abborre eller mört här i dammen. Skalbankarnas skalgrus har tidigare använts som utfyllnad vid byggen av vägar och järnvägar, men även som hönsfoder. Idag är området sedan 1940-talet dock naturreservat. Och det är rejält, hela 40 hektar. Och det finns även ett museum och ett insektshotell här. Och en särskild vandringsled. Här är detta natursköna område. Ett grindland dock, bland annat med betande får som sommartid håller landskapet öppet. En trappa kan leda till så mycket. Men denna trappa leder inte till någon vandringsled utan till en gammal husgrund. Det var på den tiden det fanns andra byggnader i området än Skalbanksmuseet. Det finns mycket snäckskal här, men det är dock bara cirka 10% av alla skal som en gång i tiden fanns, som finns kvar idag. Tänk om allt hade funnits kvar. Då hade det varit väldigt mycket snäckskal på dessa skalbankar. Kan detta vara Sveriges mest onödiga grind? Grinden är inte låst.
och på vänstersidan om denna grind finns det inget staket. Det finns däremot ett industrispår här, vilket det finns ett helt nät av på Kuruts industriområde. Gult uppåt på växelklotet markerar att växeln ligger i sitt normalläge, som i de flesta fall är mot rakspår, medan rött uppåt markerar att växeln ligger mot ett icke-normalläge, som oftast är mot kurva. Ursprungligen användes inte färgerna gult och rött, utan vitt och rött. Men detta ändrades då vit färg syntes för dåligt på vintern, då den vita snön lade sig, och det blev nu istället rött och gult som gällde. Det är ju bra att kunna se från ett lok i vilket läge en växel ligger i. Det gör ju växlingen så mycket enklare och säkrare. Här över den meandrande Bäveån kan man bland träden ana en stenbro med två brovalv. Denna bro är från 1854 och på denna bro gick landsvägen fram till 1938 då den modernare betongbron här intill invigdes. Och Stenvallsbron från 1854 var faktiskt av Bohuslänningen den 20 september 1958 att döma hotad av rivning. Men så skedde ju inte som tur var. Utan jag kan istället denna lite regniga och blåsiga dag passera Bäveån torrskodd över denna bro. Här går det en dag som denna att bokstavligt känna historiens vingslag. Det finns en broräckespelare som är avslagen här och var. Jag undrar vad som kan ha hänt här. Trafikolyckor kanske. Jag undrar vad som kan ha hänt här. En bit från landsvägsbroarna här går järnvägsbron på linjen mellan Uddevalla, Vänersborg och Herrljunga. En bro från 1898. Det var vid denna tid som linjen byggdes om till normalspår 1435 mm från den udda smalspåriga spårvidden 1217 mm som järnvägen hade haft sedan den stod klar 1867. Det är något visst, särskilt med stenvalsbroar och fackverksbroar, särskilt järnvägsbroar, sedda på lite håll. Inte så långt från dessa tre broar bör gamla Kurödsbro ha funnits. Vid en bro där Sverige och Danmark-Norge mötte varandra i strid 1677. Det var Ulrik Fredrik Gyldenlöve som mötte Magnus Gabriel de la Gardi. Gyldenlöve hade tidigare erövrat Bohuslän och Uddevalla. De la Gardi lyckades återta delar av Bohuslän, bland annat Uddevalla. Men så kom motanfallet. Svenskarna skulle retirera över Kuruds bro, men blev anfallna av danskarna. Och många svenskar kom att under kaoset vid reträtten över bron att drunkna i Bäveån. Denna gamla Kuruds bro lär nog ha varit av trä, då den enligt uppgift skulle ha förstörts av fyra dalkorrar efter reträtten. Och då 500 av 3000 svenskar dött eller tillfångatagits detta slag vid Uddevalla. Det sägs att det vid midnatt spökar i trakten och att man då ska kunna möta soldater som stupat i slaget eller drunknat i Bäveån. Tänk vad annorlunda det måste ha sett ut på platsen då, utan motorvägen, järnvägen och Stenvallsbron från 1854. Men snäckskalan på snäckskalsbankarna fanns här redan då och hade redan då legat här i ett antal årtusenden. Här känner man verkligen historiens vingslag.